Var är vi någonstans? Nu befinner vi oss på blå linjen. Åkte precis från Kista. Vi var på middag hos en av mina gamla kompisar på gymnasiet. Spelade lite brädspel. Snackade om barn. De har ett barn som fyller 2 i maj. För det också i maj. Kom nästan samma datum. Nästan samma datum som vi beräknade. Det borde gå rätt snabbt. Det var kul att hänga med gamla kompisar. Gamla bra kompisar. Det var ju en request i förra, efter förra avsnittet att vi ska filma min mage mer. Just det. Filma min mage nu. Va? Så här ser den ut. Svårt att se. Men jag skulle säga rund. Jag tänkte att jag man kan läsa om det i halvan. Jag undrar vad våra tittare, vad de tror att det blir. Det kanske är någon form av omröstning som ska ske i kommentarsfältet. Det är en bra idé. Vad tror ni det blir, helt enkelt? Du berättade, vi var ju på profylaxkurs i förra veckan. True. Eller i måndags. Ja. Vad tyckte du om det? Man har ju någon form av föreställning att under förlossningsperioden av graviditeten att man sitter som passagerarsätet som partner. Liksom. Man har inte så mycket, eller man har fått för sig att man inte har så mycket med saker att göra. Förutom att vara det stöd man kan vara. Och då gick vi på en profylaxkurs, Anna Ström hette, eller? Mm. Och det första hon berättade är att det är faktiskt ett delat ansvar mer än vad många tror. Och det finns ganska mycket som man kan göra som underlättar förlossningsarbetet. Som partner liksom? Ja, precis. Mm. Så då fick vi lära oss lite om andning och i läxa till nästa vecka, nästa lektion så att säga, så fick vi ska vi skriva upp en målbild över hur vi vill att förlossningen ska gå till och ja, men egentligen för när man en målbild för när man tycker att det är klart på något sätt. Ja, precis. Vad är din målbild tror du? Fan, svårt. Du tar högsta åldern. Svårt att säga, men jag tror att när man är hemma och det har gått en vecka, tror jag. Så när man är bekväm, det är svårt att säga om man är bekväm i situationen då, men när man i alla fall när man börjar bli bekväm i situationen. Man har någon form av rutiner. Någon sa att hon sänkte sin... Jag vet inte hur snabbt det kan ske, men... Ja. Det tror jag är slutet på födseln. För mig är det så. Du då? Det känns som hon pratade om mycket om att folk tänker att målbilden ska vara när man liksom, att folk tänker att det är klart när bebisen är ute. Ja. Så är det inte. Utan då ska ju moderkakan ut och sen så ska det kanske sys lite och de ska hålla på och testa grejer med bebisen. Så. Och sen så kanske man tar ett tag och liksom kommer igång andningen och det kan liksom vara problematiskt ett tag och hon pratade i alla fall om att man ska ha en måltid som är lite längre fram. Sen så är ju såklart att bebisen kommer ut är typ ett enormt delmål. Men jag tänkte på det. Jag tänker att du pratar ju alltid om att du ser fram emot att du ska vara ensam med bebisen. Ja. Och klara av er. Att typ jag ska få sova och du ska ta bebisen. På natten till exempel. Exakt. Att du vaknar och han skriker och då tar du bebisen och går iväg och jag får fortsätta sova. Mm. Eller att du säger att jag ska få gå och ta en öl med kompisar och du ska ta hand om bebisen. Ja, precis. Det tror jag tror mitt mål kommer vara mitt målbild kanske. Att, för det är maj då. Om allt går som du tänkt. Att vi är på en uteservering. Och du har bebisen och jag tar med och det är soligt. Men att vi liksom har ett sånt lugn så att vi känner att vi kan göra det och då är ju allt ganska bra. Men ja, om det kommer en så här raseri över alkohol, men jag tror vi såg ju på det här ja men det blir ju bara en, alltså har man en promille i sig själv så blir det en promille i bröstmjölken och det är liksom vad som finns i typ yoghurt också. Så att man ska inte vara så rädd för det. Att det snarare handlar om att man inte ska kanske vara full när man tar hand om sitt barn. Precis. Men
du dricker inte. Nej, så då kan jag ta hand om barnet medan du får. Inga problem. Men vad tyckte, jag tyckte att det var väldigt skönt att det var sånt fokus på partnern på den här flaskan. Det var så här, du är viktig. Du ska ha träningskläder på sig. Du ska göra olika massager. Du kan hjälpa till att liksom göra det här. Du är minst lika viktig liksom, i under förlossningen. Ja, jag tror inte att jag är minst lika viktigt, för det är ju faktiskt inte, men jag tror att jag kan vara viktigare än vad jag tror, kanske. Det var grymt att lära sig. Att man har en kanske större del av vad man tror i det hela. Säg tre saker som du lärde dig på kursen som du kommer ta med dig. Att andas, att påminna dig om att du har vilolägen i den här kurvan, och att ja, men det är alltid bra med att det är alltid bra med en målbild, att rita upp vad man har för förväntningar jämfört med vad som kommer hända, och kanske det blir enklare att styra upp sina egna mål om man har det framför sig. Okej, den tredje är ja, det var kanske den där massagen som du fick lära dig. Ja. Just det, massagen som vi fick lära oss är redan den som jag kör på igen, så jag har inte lärt mig något där. Nej, men att du ska liksom i mellanverkarna massera, så att det är som att jag får lite belöning då däremellan. Ja, exakt. Och att jag fattar då att det är att det är viloläge, så att jag ska slappna av. Ja, precis. Ja, men det var grymt. Så jag undrar vad vi kommer lära oss nästa gång, kanske. Mm. Skulle vi göra massa läxor, skriva upp målbilden, träna på att andas. Typ. Ja, vi får se vad som händer. Så hej då just nu.